Gunilla är projektledare för Transor och IT-guiderna som vi har hört nämnas här idag. Då blir man ju rätt nyfiken. Ni har nämnts flera gånger idag. Vad beror det på? Ja, det är väl att man blir berörd och tycker att vi gör ett bra jobb. Och vad gör ni? Vad vi gör? Jo, vi utbildar ungdomar, nysvenska ungdomar till att bli IT-guider. Och så lär vi seniorer att komma igång med internet. Och hur kom ni på den här idén? Ja, vi startade med ett pilotprojekt då för 3 somrar sedan nu. Där med 2 av ungdomarna nu som jag jobbar ihop med startade upp det här. Och sen hade vi det som projekt, sommarprojekt. Och sen nu från och med för 2 veckor sedan så finns vi även på lördagarna på träffpunkter för seniorer. Så vi har samarbetsavtal med Örebro kommun, vilket känns jättebra. Men vad är det då som fungerar i ert koncept? Vad har ni för metod som ni jobbar med som har visat sig fungera så bra? Det är väl att det är ett bra win-win-koncept. Ungdomarna tycker det är så himla kul att träffa seniorerna. Och seniorerna tycker det är så himla kul att träffa ungdomarna. För det är inte många seniorer idag som har träffat ungdomar som kommer från länder som Bolivia, Jemen, Somalia, Irak, Iran, Vietnam. Och det tycker seniorerna är spännande. Också få veta mer om ungdomarna. Så det blir många personliga frågor som ungdomarna får. Så på så sätt så jobbar vi också med integration. Vad spännande. Men jag har förstått det då som att ni hela tiden har utvidgat lite. Så vad är det ni har lagt till i ert koncept nu senast? Ja, nu så har vi också ungdomarna fått cirkelledarutbildning. Så att de är cirkelledare. Och vi jobbar även med att göra hembesök. Så ungdomarna går hem till seniorer som de träffar då. Så de har förtroende för varandra. Och hjälper till i hemmet. Många har problem med uppkopplingar och skrivare som inte fungerar och andra saker de vill ha hjälp med. Om du skulle ge tips då, om man tänker att det här med IT-guider låter jättespännande, det skulle vi vilja göra i vår kommun också. Vad ska man göra då? Då ska man kontakta oss. Så kan vi hjälpa till att komma igång. Vi har redan varit i kontakt med flera kommuner som är intresserade. Så att vi ser som en spännande framtid framför oss. Så att ungdomarna vill ha nya utmaningar och vi får göra vad vi kan för att hitta saker som kan utveckla verksamheten. Jättespännande. Så ta kontakt med alla projekt i Digidel som ni tycker verkar spännande, så hjälper de er jättegärna och berätta vad de gör.